Det var dagens första skock och nu så håller vi på att samla ihop dem hit i foderkrubborna för vi ska stänga in dem idag. Och det är ju för att det har blivit sån, det börjar bli hårt nu på backen. Det har börjat bli kallt så det blir skare och då har renarna så lätt att gå, då törs vi inte ha dem för nära järnvägen och det går så fort för dem att gå dit så vi hinner inte ta emot dem. Så då stänger vi hellre in dem då. Så ja, som sagt, det, nej men då hjälper inte ens foder när det blir det här före för dem, då far de och går hellre, det är så lättsamt för dem. Så vi får väl se hur det går idag och hur mycket som har farit. Så förhoppningsvis tar vi oss till hagen, säger man. Ja, där får kollegan iväg med fodret som jag var och hämtade nyss. Så vi ska pröva få renarna att stå fast en liten stund till medan vi är och samlar runt omkring här tillbaka till foderkrubborna. Så nu får han iväg och jag ska fortsätta här längs efter vägen och se så det inte är några skockar som far västerut mot järnvägen då. Här hade de hunnit farit över järnvägen. Ja, det var ju tur i alla fall att de hann fara över innan något tåg kom. Så det är skönt sådana gånger att de bara tar raka spåret och inte stanna upp innan järnvägen och kanske hamna uppe på och stå still där. Men nu har de ju bara fara rakt över som det verkar. Så tur i oturen kan man säga. Men nu fortsätter jag här. Jag hann ikapp dem till sist. Ska ringa in till tågverket och få en tid när vi kan passera med renarna över järnvägen. Så nu ska vi hålla dem på myn där nere.
Då har vi kommit in med renarna i hagen och det gick bara bra och vi har fodrat klart för oss. För ikväll då. Så nu får vi väl se vad som händer imorgon om vi... Vi måste väl först och främst samla mer, men sen får vi väl se hur vi gör med det här, om vi flyttar vidare eller om vi måste ta på lastbil.